Sent igår så kom beskedet från 10 Downing Street i London, alltså premiärministerns bostad, att det finns ett färdigt utkast till ett avtal om Brexit. Därför säger vi nu god morgon till vår utrikeskommentator Elisabeth Ferreau. God morgon. God morgon. Ja, vad händer nu? Är det här början till en lösning? Ja, i grevens tid så har de ju nu kommit fram till ett utkast till en överenskommelse. Det är tjänsteman som har enats om det här. För den här veckan måste man ju komma överens. Annars så blir det ju med största sannolikhet en hård Brexit när man kraschar ut utan något avtal alls. Men nu måste ju Theresa May få igenom det här i sin regering. Ja. Och det är inte givet. Så hon har tagit in alla ministrar en och en. Igår kväll för att de inte ska kunna bilda enad front emot henne, för att regeringen är väldigt splittrat i det här. Så det är ju inte ens säkert att den brittiska regeringen faktiskt antar den här uppgörelsen idag. Det kan bli ministrar som avgår och kanske inte ens dyker upp. Nej. Men du, den svåraste frågan, knäckfrågan, har ju varit den om gränsen till Nordirland då, för att med tullunionen och sådär. Vet vi någonting om det? Finns det ett förslag till detta då? Ja, det finns ett förslag som är på 500 sidor. Exakt vad det innehåller har vi inte kunnat se än. Men det innebär att på något sätt ska man ha hela Storbritannien ska ingå i någon slags tullunion med EU. Och sen ska det finnas ytterligare speciella regler för Nordirland som gör att det inte blir en hård gräns mellan Irland och Nordirland. Mm. Och det är som sagt del av hennes regering också väldigt kritisk mot. Men vad händer då om hon röstas igen, eller om förslaget röstas igenom kontra om det inte röstas igenom? Vad kan hända här efter eftermiddag då den här omröstningen ska ske? Ja, om det här spricker idag, då kan vi ju räkna med att det blir en så kallad hård Brexit, att Storbritannien lämnar utan ett avtal. I alla fall måste man börja förbereda för det. Skulle regeringen säga ja, då ska det ju vidare sen till, ja, dels ska ju EU anta det också, men till det brittiska parlamentet, och där är det också väldigt svårt för Theresa May att få igenom det här. För även om hon får med sig sina egna konservativa, så har vi ju, hon har ju inte majoritet i parlamentet, utan hon är beroende av det nordirländska partiet DUP, som ju är väldigt oroliga för att Nordirland på något sätt ska separeras från Storbritannien. Så att det är inte givet att de röstar med det här heller. Vi pratar ju om att Sverige är polariserat. Det kan man säga att Storbritannien är också, inte minst i den här Brexit-frågan då. Om du var till och med inne på att regeringen är oense på något sätt. Alltså, och det är ju fler och fler som vill se att man annullerar det, att man faktiskt stannar kvar i EU, alltså av brittiska medborgare. Ja, det är extremt polariserat och extremt starka känslor på båda sidor. Dels har du ju de som tycker att gör om, gör rätt. Och sen har du ju de som tycker att de här uppgörelserna med EU är att sälja ut Storbritannien. Att det är bättre att helt enkelt bara promenera iväg och köra sitt eget race. Vad tror du själv, om du visar lite kort bara, hur det kommer gå? Jag har ju svårt att se hur hon ska få igenom det här i parlamentet. Så att, det ser ju illa ut. Men nu finns det ju i alla fall ett förslag till ett avtal. Och ja, så ska jag inte säga, det kan ju funka. En första omröstning i eftermiddag, så vi följer såklart det i TV4 Play under dagen. Tack snälla Elisabeth för att du kom in här under morgonen. Det gör vi.